varit din rädsla i livet? Det är att bli ensam och att bli liksom bortglömd. Liksom det vanliga är väl att när man går i skolan liksom och den som inte får vara med. Och det är ju ganska enkelt att peka på, men det är någonting som jag tycker folk missar sen när de blir vuxna. Det föder kvar hela den rädslan och hela den situationen också. Och jag tror att det var Astrid Lindgren som sa att den största utmaningen är inte att leva med någon annan utan det är att leva med sig själv. Och det är verkligen sant tycker jag. Men jag tror inte att jag riktigt har försökt liksom, leva med mig själv på det sättet. Det är lätt att vara med sig själv när man vill vara själv, vilket jag vill ganska ofta. Men ibland så när man känner sig ensam, det är då det börjar bli riktigt jobbigt liksom. Och då brukar jag bara försöka träffa någon. Om man hade lyckats förlika sig med den känslan, kunna vara med sig själv fast man känner sig ensam, då hade man kanske kunnat lära sig något om sig själv. Men det är kanske något man läser när man blir gammal, det vet inte jag. Men så blir det ofta för folk som blir gamla också.